på den långa! Kommer komma långt! Behåll bollen! Kuper! Elvänning, ställ vänning! Elvänning, bra Kalle! Hej! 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 H
Så! Men det måste ju vara kort då! Men räcker det? Men är han på bollen eller? Det räcker, han tar den bedömningen. Han har hur många skador som helst att göra det. Han tar den bedömningen. Nej, det gör det. Det räcker, det räcker. Det är lugnt. Kom då Kalle! Ryck! Bra, Kalle! Ja!
Kommer Micke, kommer Micke, kommer Micke! Trappa på, trappa på, trappa på, trappa på! Hej! Hela vägen, orka, bra, här också! Ja, Micke! Ja, tyvärr, håll ut! Underbart, Kalle! Vill du ha starkare ny här? Mycket starkare! Vad, Kalle? Tre mot den hela tiden. Nu bort, boys! Emil eller Domme? Emil eller Domme, är ni sugna? Har vi signal, Domme? Emil. Micke, ta den då. Emil. Låt Emil ta den. Nej, Micke, ta den då. Oskar. Tack, ta den. Skjuts på det tunga, Oskar. Hold on!
Pontus, fixar det, fixar det strax. Bakom Maxi, gå bakom Maxi, gå bakom. Bakom Maxi, bakom Maxi. Axel är med i mitten så. Nu ser. Kolla i mitten. Nu ser. Ille, stanna hemma med William Höglund på fasta kallet. Kom, Max, kom, Kalle, du tar alla fasta sen. Du tar alla fasta. Pilström och William hemma. Micke, jag vill att du blir lite mer rejäl än ut!
spel! Vänta! Våga hitta lite längre passning ut på kanterna, Micke! Inte så plottigt i mitten! Stå bara! Nej! Fotboll!
Kalle, Kalle, ta den! Tobbe, stanna hemma, Tobbe och William Höglund! Fick er i killar nu, tid på dig! Omöjligt. Det är ju inte hörn va? Vad fan ser de dåligt? Det är sånt jävla gnäll på dem som alla länder. Linus! Lunell! Lunell! Mer skönt framför vår backlinje! Defensiv! Stanna mer framför vår backlinje! Defensiv! Vilven! Kom upp igen! Höger, Kalle! En gå ut! Spela! Hej! Ronny! Mer kött där ordentligt! Fortsätt grön! Patrick! Kom upp! Chansa inte så mycket press, fast lägg skiterna framför på backlinjen. Jag vill hitta in långa bollar på forward och sen ut på kanten. 10 minuter. Hörn, håll dig varm! Ses, testa! Håll! Nej! Signal! Jag får till chansen där! Erik, testa då! Testa då! Axel! Lunell! Andra boll! Pontus! Kom upp! Nej, släpp han, det är lugnt. Ronny sköter det! Ronny sköter det! Maxi är fri! Maxi är fri! Tillbaka! Fan, klantigt alltså. Ja, hej! Jag tror att det är en snabb.
Bra, bra! Kalle!
Micke! Oskar! De är tvåbackslinje! Det betyder att det finns ytor ute i yttermackan! Linus! Han har vila själv, kom med! Ordentligt! Ja, Linus! Ja, Gustav! Yeah.
jävla. Åh, här har du. Ronny, orka Ronny! Vad är det? Bra!
Lugn! Bort! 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 Slut! Måste vara slut! Micke! En, ge bollen, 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 där! Vänta, vänta, vänta! Ge, ge! Bollen! Vänta! Vänta! Bra Axel, bra Axel! Jobba Axel! Ögre! Bra! Det är så.